smedbus den här kvällen. Och det är jätteläge att ta ledningen. Men skottet i stolpen. Zunas. Snabb i fötterna. Kommer Brasilien bra in efter vänsterkanten. Cesar. Bra inlägg och det är ju nästan självmål. Får han bort den där till slut? Nej, det är mål! Det är Sandro som forcerar in 1-0 till Brasilien. Hans allra första landslagsmål efter att Gabon ställde till det. Så dröjde det 12 minuter innan Brasilien spräcker nollan. Det är den olyckliga högerbacken Mondunga som inte får bort bollen ordentligt. Först den här korta hörnan som Bruno Cesar lägger in och så... Ja, det är inte Mondunga, det är framförallt Ebanega, mittbacken här, nummer 4, som först sätter press på sin egen målvakt och så lyckas han inte hålla bort Sandro som är där och petar in 1-0 för Brasilien. Här kommer störtande bra bakifrån Sandro. Allra första landslagsmålet för Tottenham-spelaren. Anfallsvapen ute till höger med sin snabbhet. Aubameyang. Skottet av Diego Alves kontroll på. Adriano. Når inte hullet med passningen. Men det kan komma bra genombrott för Brasilien ändå. Så är det en iskall chip, men... inte på mål. Hernandez igen. Blir han bortlurad. Ebanega. Skottet som inte tätt utanför. Det är från Hulk. Elias. Släpper han retur, men får hjälp av Ebanega att ta bort den här bollen med Elias. Alves, de tippar bollen i ribban. En vass frispark som sätter press på Diego Alves. En riktigt bra frispark ifrån Madinda. Diego Alves får tänja sig rejält. Hernandez. So nice. Trycker till bra. Och så är det mål. Han störtar fram och trycker lite där bra med pannan. Hernandez som också får näta för första gången i landslaget. Efter att Ovono fixar det där första skottet så går returen rakt ut. Zunais som trycker till bra. Men den returen rakt ut blir ödesdiger. För där kommer Hernandez. Och så har han också nätat för första gången i landslaget. Perfekt. Sätter han nicken ner i backen förbi en chanslös målvakt. Sjätte landskampen för Lazio-spelaren. Finns han också i målprotokollet för Brasilien. Aubameyang inte offside. Tar en översiktsfint. Åh, det är jättebra! Avslutning med kanonräddning av Alves. Han får bort Fabio med den där luriga dragningen. Avslutet är absolut inget fel på. Titta hur snabbt han är med översiktsfinten. Fabio på fel fot. Sen där täcker bra på närmsta stoppen Diego Alves. Till publikens förtjusning. Zunais. Bra spelat Bruno Cesar. Och lyftningen precis över. Ja, det är nice. Det var Hernandez som var där och väggade. Sett. Spelmässigt sett så är det ju stor skillnad mellan de här båda. Det syns rakt genom matchen. Skott som Alves släpper i tur på rakt ut. Från Aubameyang. Aubameyang. Åh, Aubameyang skott. Smiter precis utanför. Och Bruno Cesar. Åh, det är ju jätteräddning av Ovono. Sen stoppar debutanten från att näta. Han kommer så bra där Bruno Cesar, men Didier Ovono. Gör ju en kanonräddning. Han lyckas få den där bollen över ribban och till och med ribbans överkant. Fick till ett bra avslut Bruno Cesar.